Kinberg. En lång fin boll. Här är ett läge direkt för Örebro Syrianska som är först in i duellen och vi har en straffspark när Tim Markström kommer. Kliver in för att ta hand om den här straffen. Hur säker som helst, kryss ribba i, eller vad vi ska säga, ribba i alla fall. Och 1-0 Örebro Syrianska redan efter 12 minuter. Jaha. Två försvarare fortsätter att hålla i bollen. Vrider in. Testar han därifrån. Ja, det gör han gärna. Oj, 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 vilket tryck han har i den där högerdojan. Jakob Kindberg bra med. Oj, oj, oj. Hade ett liknande läge mot Täby i förra omgången. Det här får stanna upp lite för att få med sig den bollen. Utmanar, tar sig in. Ska han testa igen då? Det gör han. Ut på Lidberg. Lidberg med inlägget. Här kommer Pontus Jonsson. Nickar tillbaka in och Chukasua. Missar mål med några demot. Kanske här. Oh, Jakob Hjälte så nära. Englund som har Hjälte in i mitten. Englund går själv. En fin räddning av Jakob. Vad man kan här ska vi se Ibrahim och Hassan. Och vi har en straffspark. Vilken dramatik med 2 minuter kvar. Vad är det som sker? Isak Lidberg går och hämtar bollen direkt. Han gör på en svensk fotbollsplan. Här kommer Isak Lidberg. Och han missar! Han missar! Med halv minuten kvar så slår han en, ja vi får kalla det undermålig straff.